Okej, då står vi här med Peter Grönros som alltså är klar för en återkomst i Dalentröjan i och med att han är klar för IBF Dalen. Vad säger du Peter? Ja, det ska bli spännande. Jag och Gustav Bråd har haft en bra dialog och det är ett spännande projekt som IBF kommer att göra fram de två senaste säsongerna. Det är målsättningen att komma upp i Division 1 nu i år redan. Mm. Och jag hoppas kunna bidra med energi och lite rutin. Ja. Nu är du med och sommartränar med IBK Dalen herrarna då. Hur känns det då att göra en liten återkomst där en sväng? Ja, det känns spännande. Riktigt kul att komma igång med gristräningen så att säga. Jag känner ju många killar sedan förut i Dalen då, så att det är riktigt kul och spännande att vara igång. Mm. Några tankar om säsongen som kommer då? Ja, det är för min egen del att göra en bra sommarträning och göra bra ifrån sig i IBF och ja, man vet aldrig vad som händer sen. Och ta upp i IBF i Division 1, det är ju målsättningen. Mm. Bra, då tackar vi för pratstunden. Tack så mycket.